Micke Karlsson, ni vinner kvartsfinalen mot Dynamo Moskva med 4-2. Hur nöjd är du så här efter matchen? Ja, men riktigt nöjd. Jag tycker att vi får en bra start när vi gör 2-0 och sen hux flux så är det 2-2 där. Och hur vi hanterar matchen därifrån så tycker jag att grabbarna gör det föredömligt. Där andra halvlek så tar Dynamo Moskva en timeout, men du utnyttjar hela tiden. Vad pratar du om då? Att vi skulle fortsätta ta upp bollen och att vi, lite mer fart i uppspelsfasen så vi kom in i det slaget och kunde spela därifrån. Så var mest det och sen att vi skulle vara fräscha på banan och ja, var det. Hur bra match var det där ute? De här var ju etta på världsrankingen och vi var tvåa, så det är klart att det var en toppmatch bland de bästa som kanske mellan två riktigt bra lag liksom. Så det är klart det var en kamp under hela matchen där, så det var ju var häftigt att vara med i den. Men vänta, semifinal imorgon, hur känns det? Nej, men det känns, vi ser fram emot morgondagen och vi är i semifinal nu och vi ska göra en riktigt bra söndag och vi ska börja med semifinalen klockan 10 imorgon. Grattis till vinsten ikväll. Tack så mycket. Ted Bergson, ni vinner kvartsfinalen här med 4-2. Vad säger du så här efter matchen? Nej, fruktansvärt skön seger. En typisk, som man säger, ryssmatch. Det går riktigt fort där ute. Tycker vi gör det riktigt bra. Det passar oss liksom att få köra på lite med höga tempot och ställa om. Så att, jag tycker vi gör det riktigt bra där ute. Vi har 2-0 och tappar till 2-2 och ändå så lyckas vi vända tillbaka och vinna. Du ser till så att VSK tar ledning efter 23 sekunder bara. Hur, berätta lite om det anfallet. Ja, Simon Folksson säger när vi ska gå ut att jag ska åka till höger och börja backa. Så får jag bollen och det blev så. Sen så är det väl ett inspel, vill jag säga. Så målvakten chansar ut och bollen slinker in första stolpen. Men ja, det var en skön start. Sen ni vinner med 4-2, vad säger de om siffrorna? Nej, men rättvist faktiskt. Tycker vi gör det riktigt bra. Vi sliter där ute verkligen för varandra och det ger resultat match efter match. Stort grattis. Tack så mycket. Magnus Joneby, vi ska klara för semifinal efter vinst mot Dynamo Moskva här. Vad säger du så här efter matchen? Skönt. Tycker vi vinner rättvist och nu är vi med till söndagen, semifinal och final, så det är riktigt skönt. Ni fick en smakstart, ledde med 2-0 ganska tidigt. Vad säger de om starten? Ja, det var väl lite, ja, men det gjorde det vi hade sagt. Vi tyckte att började matchen bra och då får vi resultat på vårt spel också. Gör 2-0. Sen blir vi lite passiva samtidigt som de gör två grejer vi vet om egentligen, men lyckas göra två mål så. Och då är det match igen och det gäller att inte bli nedslagen för det utan fortsätta jobba med vårt och vi vet att vi är starka vid 60. Så. Blev matchbilden så som du hade tänkt dig? Ja, absolut. Det blir ganska hattigt fram och tillbaka. Det är svårt att få upp något riktigt spel. Och sen visste vi att de spelar fysiskt och många bra skridskostarka spelare. Så det har varit lite fram och tillbaka. Men jag tycker vi höll oss till vårt så gott vi kunde i alla fall. Semifinal imorgon förmiddag. Vilka vill du helst möta av Sandviken och Broberg? Det spelar ingen roll. Jag skulle tro att Sandviken vinner den. Så att, men vi får se ikväll här vilka det blir. Och vi fokuserar på vårt så får vi se. Stort grattis till segern. Tack.